Hej, välkommen till en ny video. Forskare uppskattar att det finns cirka 2 miljoner djurarter på planeten. Vissa har ännu inte upptäckts, medan andra har blivit så sällsynta att det nu finns med på världslistan över utrotningshotade djur. I dagens video visar vi dig 10 av världens mest sällsynta djur som kan vara på gränsen till utrotning. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Heremitibis är en sällsynt fågel som lever i torra öknar och steniga miljöer som i södra Marocko och Turkiet. Tyvärr är detta djur utrotningshotat. Det är stora fåglar med glänsande svarta fjädrar och deras färg varierar från grönt till svart. Förutom den långa böjda näbben är ett annat unikt kännetecken deras krage med fjädrar runt halsen. För länge sedan var dessa fåglar väldigt förekommande, särskilt i de europeiska alperna och i Mellanöstern. Men sedan blev jägarna intresserade och deras födosöksområden förstördes. I vissa rapporter nämns också bekämpningsmedelsförgiftning som en trolig orsak till deras minskande population. Lyckligtvis har religiösa traditioner i Turkiet bidragit till att bevara den utrotningshotade fågeln. Detta beror på att de tror att fågeln flyttar varje år för att leda pilgrimer till Mekka, muslimernas heliga stad. Nummer 9. Noshörningar är ett av de största levande landdäggdjuren i världen. Svarta noshörningar kan väga upp till 1400 kilo, indiska noshörningar upp till 2200 kilo och vita noshörningar kan väga så mycket som 2300 kilo. Men det finns en mycket sällsynt familjemedlem som inte kan mäta sig med dessa jättar. Detta är Sumatra-noshörningen, den minsta noshörningen i familjen. En vuxen noshörning är endast 1 meter 30 cm lång och väger i genomsnitt mellan 700 och 800 kilo. Sumatra-noshörningen kallas ibland för hårig noshörning eftersom den inte bara är den minsta utan också den hårigaste i familjen. Den finns i regnskogar och träsk i olika delar av Asien, till exempel i Bhutan, Bangladesh, Myanmar och Laos. Här föredrar de att bo i träsk där det kan tillbringa timmar i leran. Enligt rapporter finns det bara 80 kvar. Nummer 8. Den nordliga hårnäsiga vombatten är ett australiskt pungdjur och en av de sista kvarvarande vombatarterna. Wombats är pungdjur med stora huvuden och korta men kraftfulla ben som kan springa snabbt i upp till 40 km i timmen. Jämfört med andra pungdjur som kängurur och koalor är det ganska annorlunda. Detta beror på att wombats har sin påse vänd bakåt. Anledningen till detta är att denna position gör att det lätt kan gräva utan att smuts kommer in i påsen eller att ungarna begravs under jorden. Dessa djur har mycket dålig syn och behöver sin näsa för att upptäcka saker i mörkret. Tyvärr är dessa djur också starkt utrotningshotade och man uppskattar att endast mellan 130 och 250 djur fortfarande lever. Nummer 7. Peculiaria metallica är inte medlem i det populära bandet Metallica utan är en mycket sällsynt spindel. Denna spindel är den enda blå arten bland de asiatiska tarantlarna. Den enda plats där den fortfarande förekommer är i skogen i Andhra Pradesh i södra Indien. Men den upptäcktes först i en liten stad som heter Guti, vilket är anledningen till att spindelns smeknamn är Guti Sapphire. Denna tarantella bor i håligheter i höga träd där den spinner sina nät. De är dock inte kända för att fånga sina byten med sina trattformade nät. I själva verket föredrar de att fånga sin mat genom att bita. Den relativt stora tarantellan, som kan få ben på upp till 20 cm, har nästan 2 cm långa huggtänder. De använder sina vassa tänder för att injicera gift för att förlama sina byten. En av orsakerna till att den här spindelarten har dött ut är att samlare säljer dessa sällsynta arter. Guti-spindeln är värderad till cirka $500 styck. Nummer 6. Det vita lejonet, det svarthåriga lejonet och den gyllene tigern är vackra djur som lever i det vilda, men de har något annat gemensamt med varandra, eftersom de alla är extremt sällsynta.
Det vita lejonet betraktas som ett heligt djur av flera stammar i södra Afrika. Vid första anblicken ser det ut att vara albino, men det är det faktiskt inte. Djur med albinism har inget pigment, medan det vita lejonet helt enkelt har vit pigmentering naturligt, orsakat av en sällsynt gen. Det finns bara några hundra kvar i fångenskap och endast 13 går omkring i det vilda. Sedan har vi det svarta lejonet som nyligen upptäcktes i Alatash nationalpark i nordvästra Etiopien. Deras population på omkring 27-54 är faktiskt en ny upptäckt för miljöaktivister. Och slutligen finns det den gyllene tabbitigern, även känd som jordgubbstigern. Detta lejon har ett vackert gyllene och ljusorange färg. Låt oss hoppas att vi kan hålla dessa djur vid liv. Nummer 5. Som namnet antyder har den lilla grodan en lilla liknande hud med en ljusblå ring runt ögonen. Han har också en spetsig grisnäsa. Av den anledningen kallas den också för grisnäsgroda. Mycket lite är känt om denna lilla groda. Faktum är att den formellt beskrevs av en naturvårdare först 2003. Detta beror troligen på att den tillbringar en stor del av sitt liv under jord och bara kommer upp till ytan i ungefär 2 veckor per år för att föröka sig. Även om arten är ny för forskarna trodde man att det har funnits i ungefär 100 miljoner år. Den lilla grodan har en platt kropp som hjälper den att klamra sig fast vid undervattenstenar. Deras form gör att de klarar starka strömmar eftersom de också lever nära strömmarnas stränder. Nummer 4. Den filippinska krokodilen som bara finns i Filippinerna är den mest utrotningshotade krokodilarten på jorden. IUCN anser att arten är kritiskt hotad. Det är en sötvattenskrokodil som vanligtvis är mindre än de andra krokodilerna i sin familj. När den är vuxen kan den bara bli 1,5 meter lång och väga 15 kilo. Den har en bred nos och bär tunga ryggpansar på ryggen. Den lever vanligtvis i dammar, träsk och småfloder. Några finns också i floder som mynnar ut i havet. Även om det klassificeras som sötvattenskrokodiler har andra också rapporterats ha sett vid kusten. Den filippinska krokodilen listades som en utrotningshotad art 2008 och trots sin storlek anses det också vara farliga för människor. Enligt National Geographic finns det bara cirka 250 kvar i livet i det vilda. Wow! Nummer 3. Om enhörningar finns på riktigt så är Saola förmodligen dess närmaste släkting. Det här djuret är ett av världens mest sällsynta däggdjur i världen och är även känt som den asiatiska enhörningen. Den asiatiska enhörningen finns endast i Annamittbergen i Vietnam och Laos. Det stora däggdjuret upptäcktes först 1992 och man vet inte mycket om det. Sedan upptäckten sägs den bara ha fotograferats några få gånger. Det är också därför det bidrar till dess mystik. Och många tror därför att djuret kan vara lika förtrollande som den legendariska enhörningen. Saolans päls är röd, brun eller mörksvart och svansen har 3 nyanser. Brun, beige och svart. Dess horn är vassa och kan bli upp till 50 cm. Trots att djuret är sällsynt jagas det fortfarande illegalt. Nummer 2. Darwins räv är som namnet antyder uppkallad efter den berömda naturforskaren Charles Darwin. Charles var den som upptäckte detta djur på ön San Pedro utanför Chiles kust. Darwin-räven tillhör Lycalopex, en grupp hundarter i Sydamerika som är släkt med vargar. Så tekniskt sett är Darwins räv inte en räv utan en liten varg. Darwin-räven liknar också mycket den sydamerikanska gråräven. Detta fick faktiskt Charles att tro att hans nyfunna djur tillhörde en underart av gråräven, men så är inte fallet. Darwins räv är verkligen en ny art. Den har kortare ben, en annan typ av skalle och formen på käken är också annorlunda. Kroppslängden varierar mellan 50 och 60 cm och den väger ungefär 1,8 till 4 kilo. Nummer 1. Vakita, även kallad Kaliforniens tumlare, är en fiskart som endast finns i den norra delen av Kaliforniens bukten. Detta marina däggdjur är ett av de mest sällsynta djuren i världen. Det har en liten kropp på endast 140-150 cm i längd.
Det upptäcktes första gången 1950 och tyvärr är det nu allvarligt hotade av utrotning. Detta beror på att det ofta fastnar i garn som används för olagligt fiske. År 1997 var det inte lika sällsynta som idag, då deras population uppskattades till 567 stycken. Men i takt med att tiden gick och det illegala fisket ökade, minskade deras population avsevärt. År 2017 fanns det endast omkring 150 vaquitas i Kaliforniens bukten. År 2018 fanns det enligt en studie tyvärr bara 10 kvar i världen. Detta gör denna art till det mest hotade djuret på jorden. Hur tror du att vi bäst kan skydda utrotningshotade arter? Låt mig veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, se till att ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.